Ja, den här startpistolen är funnen på mordplatsen. Vad har ni hittat för spår på den? Ja, vi har hittat då Jack Arklövs fingeravtryck. Är det den här pistolen som har använts vid mord? Den har använts på brottsplatsen. Det kan jag ha gjort, eftersom vi har hittat fylsen från den. Den har även använts andra gånger. Pistolen och märket Star är det enda beslagtagna vapnet som kan knytas till polismorden. Fortfarande saknas ett automatvapen och en pistol.